Jocke, Björn här, we need coffee. Det börjar bli mörkt ute, vi har suttit hela dagen här nu. Eller vi sitter ju varje dag här såklart och spelar in ett avsnitt varje dag. Det här är live. Microsoft Urban Escape, de börjar bli lite trötta på oss faktiskt. Men vi har jättefina varma strålkastare här och grejer. Superkul. Men du, det är inte därför vi är här idag. Nej. Utan idag är vi här för att prata om någonting som jag har brunnit för ganska länge. Ja. Som du och jag har haft lite diskussion. Du, det där. Och sen så har jag försökt liksom, nej men det finns bra grejer här, du måste förstå det här. Men det har du inte velat göra. Nej. Förrän söndagen på pre-dayen på innan Ignite. 3 timmar in på den pre-conference så får jag ett sms från dig så här: I see the light, ungefär i den stilen. Jag överdriver lite, eller inte alls. Men vad handlade det här om? Vad var det du såg som du liksom, klick? Nej, alltså service adoption är ju hur får vi tjänster att faktiskt tas emot av användare. Ett sätt är ju att man rullar ut en ny funktion, en ny applikation eller vad det nu kan vara för någonting och så säger man varsågoda. Det är inte alltid det jätteuppskattas. Ett väldigt vanligt är kanske Teams. Ja, just nu rullar man många företag Teams och det är man så här, vi trycker på knappen, varsågod. Ja, men då var jag på en hel dag som handlar om hur får man tjänster att tas emot på ett bra sätt i en organisation. Just det. Det som var bra i den här var allt material man bjöd på kring hur man kan tänka, vad som är bra, vad som är dåligt och så vidare. Jag kommer själv från teknikbakgrund, men såklart att ny teknik betyder att det är bra. Så. Of course. Ja, men ibland så behöver man kanske få reda på hur man ska göra också. Kanske till och med varför man ska göra det. Och så vidare. Så att det finns en utbildning hos Microsoft faktiskt, eller på edx.org som handlar just om service adoption. Och just den här är inriktad mot Microsoft 365 och Teams. Ja. Så den pratar de en del om. Men hela materialet kring det här var att peka ut vad Microsoft har gjort och vad man kan göra. Det finns otroligt mycket material som man kan använda som är gratis, som bara ligger där. Det finns jättemycket. Väldigt lite på svenska tyvärr, men idag så skulle jag säga att merparten av alla som jobbar på företagarna kan engelska åtminstone hyfsat bra. Och sen är det inte vad man kan använda det materialet och faktiskt översätta och sätta i kontexten av sitt eget företag också. Gör om det. Man kan utgå från det materialet. Det kan man göra. För grejen är att du kanske inte bara kan skicka ut ett dokument och säga varsågoda, nu kan ni allting. Man kanske behöver kombinera det här både med dokument, man kanske behöver ha mejlutskick, man kanske behöver ha där man träffas fysiskt, hemska tanke, och har utbildningar. Det kan vara att ha champions och så vidare. Det är så väldigt många delar man pratar user adoption, service adoption, som man skulle vilja tänka igenom innan man gör det för att få det att landa riktigt bra. Ja. Och det som är kanske stora skillnaden nu, och framförallt varför det är så tydligt runt Teams, är att det är inte bara ett nytt verktyg, det är inte en ny version av Skype. Utan Teams är en plattform som är så otroligt stor och kraftfull. Men du måste förstå hur den funkar och vad du kan göra med den. Och du måste titta på hur du ska jobba. Du kan inte ta ditt gamla arbetssätt och bara jag körde mail förut, nu kör jag. Nej, det funkar. Det är ett annat sätt att jobba. Och det tar tid att jobba in. Och man måste ha en tanke på hur man vill göra det här. Och hur får man alla jobba på samma sätt? För annars blir det, som jag har sett på många ställen, att några bara jobbar i Teams tycker det är fantastiskt. Och de övriga kollegorna tycker bara att det är, men gud vad jobbigt, nu har jag till istället lagar dokument på eller en till chattfunktion. Vad är det här liksom? Ja, och den här insikten att ett nytt verktyg kräver att du börjar jobba på ett nytt sätt. För att om du ska kunna jobba på samma sätt som du gjort tidigare, då är frågan varför ska du överhuvudtaget byta verktyg? Exakt. Så att hela nyckeln är att nyttan av det nya får man först när man börjar jobba på ett nytt sätt. Och den är jättesvår att faktiskt formulera innan. Formulera på ett sätt så att folk förstår what's in it for me liksom. Ja. Så men det finns ju, om man börjar titta på de företag som har gjort det här, har ju liksom ökat i produktivitet, effektivitet och användarengagemang och alla möjliga saker. Det blir ju väldigt bra. Så jag skulle säga att det här är massa bra material som finns som man kan ladda ner. Återigen länkar. Alltså, som vanligt lägger vi med länkar. Men också sådana, jag skulle vilja pusha för den här utbildningen som finns. Att gå den. Den kostar ingenting. Om man inte vill starta sig? Vill man starta sig kostar det $99. Ja. Men man måste inte starta sig. Man kan köra utbildning bara för att man vill lära sig också. Exakt. Och gör man en ren gallupundersökning så ska man säga att 50% är startade på den. Ja, faktiskt. I alla fall här. Ja. Än så länge. Ja, precis. Working on it. Så kör utbildningen, säger jag. User adoption. User adoption. Det kan bli Go team.
Hej då! Hej då!